Hjärtligt välkomna! Vi ska få stifta lite mer bekantskap med Volvo Cars. Ett bolag som inte behöver närmare beskrivning. Jag tror att vi alla känner till det ganska väl. Med mig har jag Alexander Petrovski, strategichef. Hur är läget med dig Alexander? Det är ju fantastiskt, spännande tid framöver. Jag förstår det. och... Eh, om vi kan inleda någonstans. Det är lite extra kul att börsnotering givetvis, men också svenska börsen, Volvo, ett starkt svenskt varumärke. Det blir lite som att komma tillbaka hem. Eller vad säger du? Ja, men så är det ju absolut. Det är många år sedan Volvo Cars fanns på börsen och vid det tillfället som en del i Volvo AB. Så att det är ju fantastiskt spännande och en del i Volvos historia. Just det. Och Alexander, kan inte du bara introducera dig för tittarna? Vad gör du och vad innebär rollen som strategichef på Volvo Cars? Ja, jag är en longtimer kan man säga på Volvo Cars. Jag har jobbat här sedan 2005. Och just nu då så jobbar jag som strategichef, vilket innebär att vi sätter planerna för och definierar vad för typ av produkter ska vi erbjuda till våra kunder. Och det som traditionellt har varit bilar är idag en bredare portfölj även med digitala produkter exempelvis. Och När du pratar om digitala produkter, är det liksom sån här som självkörande och den här typen av mjukvara? Eller vad, vad är du syftar till? Ja, exakt. Både mjukvara i bil, men mjukvara som är mer kopplat till ekosystemet. Vi har en app, vi har onlineförsäljning, etc. etc. Just det. Och jag tänker att vi kanske kommer in lite på det där. men Volvo Cars idag, ni säljer ju bilar, det är vi mycket väl bekanta vid. Och framtiden någonstans känns det som att den jobbar sig mot elbil. Men hur ser produkterbjudandet ut idag? Ja, idag eh, erbjuder vi hybrid som ett alternativ eh, på samtliga bilar. Vi har ju idag en produktportfölj med, med åtta produkter. Men utöver det eh, så har vi två stycken som, modeller som är helelektriska. Volvo XC40 Recharge och Volvo C40 Recharge. Tittar man på försäljning så är ungefär 25 procent av vår totala försäljning plug-in hybrider och detta globalt. I Europa är den andelen ungefär 40 procent. I dagsläget är det ungefär 3 procent och Det kan ju låta som en blygsam siffra men det beror ju på att det är faktiskt i förrgår, tror jag, vi lanserade vår andra bil och vi är precis i stadiet och vi håller på att rampa upp produktionen. Resterande bilar är mildhybrider och i mitten av årtiondet så har vi som ambition då att 50 procent av vår totala försäljning ska vara helelektrisk. Wow, det är ju en enorm transformering då från idag, ungefär 2-3 procent som det lät på dig. Ja exakt och möjliggörandet till det här är ju givetvis att eh, det kommer växa, alltså premium helelektriska segmentet kommer växa väldigt fort. Men sen har det ju framför allt att göra med vilken typ av produkter vi lanserar och vi har en stark, eh, stark produktpipeline, eh, och med ja, helelektrifierade produkter. Vi har ju redan lanserat vår sista bil med förbränningsmotor. Och det var det jag tänkte komma in på. Just förbränningsmotor, det är ju någonstans den historiska bilen. Men det finns ju fortfarande förbränningsmotorer. Och nu säger du att det, är det sista här. Men vad händer med den in? För är inte det en naturlig del av Volvo Cars, förbränningsmotorn? Jo, ja, men så är det. Vi har ju haft många människor involverade i utveckling av förbränningsmotorer, men också produktionen av förbränningsmotorer. Bland annat har vi ju två stycken motorfabriker, en i Skövde och en i <kling> i San Jaco i Kina. Och det vi har gjort nu är att vi har skapat ett eget bolag för detta ändamål då, som vi kallar för Aurobay. Bay. Detta är då ett samägt bolag där Volvo är en minoritetsägare och majoritetsägaren är Geely Holding. Och syftet med detta är dels att skapa synergier inom Geely-gruppen men också att, och kanske primärt att vi som Volvo ska kunna fokusera på framtiden och det som ligger framför oss, vilket är ut, utveckling av helelektriska drivlinor helt enkelt. Ja, just det. Och Jag tänker då, premium är ju, Volvo Cars det är ju ändå någonstans premiumsegmentet och ni har ju ändå ett delägande och Polestar är ju en, på många sätt liksom, sprunget ur Volvo Cars. Kan du inte bara ge en bild av hur, hur är Liksom uppdelningen Volvo Cars Polestar? Ja, Polestar är ju ett eget brand men också ett eget bolag med en egen styrelse. Så även om vi har en ägarandel som råkar vara den största ägarandelen i Polestar så, så drivs det ju som ett eget bolag. Vad gäller produkterna så finns det ju i dagsläget inte ett produktöverlapp. Därmed inte sagt att det inte kommer finnas det i framtiden. Men det är två distinkta varumärken. Och syftet med att skapa Polestar var ju att vi tror att vi kan nå en större del av den adresserbara marknaden än om vi bara hade haft varumärket Volvo. Polestar är mer av ett designorienterat, mer sportigt, mer prestanda produktorienterat varumärke medan Volvo är mer utav ja, Volvos kärnvärden. Typiskt är säkerhet och miljö. Så vi, vi tror helt enkelt att vi kan öka vår kombinerade marknadsandel. Ah, Okej. Okay. Ah, jättebra. Och berätta gärna lite. Vad, produktionen är vi fortfarande delvis här i Sverige. Men vart sker ytterligare produktion i världen? Ja, vi har två stycken fabriker i Europa. En i Göteborg, en i Belgien. Eh, vi har en produktionsanläggning i USA. Eh, och vi har tre stycken i Kina. Så att vi, vi har absolut ett globalt eh, så kallat footprint. Då. Och Ambitionen är ju att producera eh, där vi säljer för att undvika eller minimera transporter. Och eh, ja, Det är så vårt eh, produktionsfotprint ser ut i dagsläget och, och vad som så att säga, ligger framför oss är också att säkerställa att vi, vi kan ha lokal batteriproduktion i anslutning till den här bilproduktionen. Det var egentligen det jag tänkte komma in på också. Att en elbil idag består av så otroligt många komponenter och någonstans känns det som att Ja, men batteri är ju en av de potentiella flaskhalsarna framöver. Det är mycket batteri och mycket batterikapacitet som behöver utvecklas och utvinnas. Vad, hur ser det ut för er där? Kommer ni producera själv på sikt eller är det strategiska partnerskap? Eller hur säkerställer ni leveransen av det här? Ja, vi är precis på, på väg att ingå i ett strategiskt partnerskap eh, med Northvolt som är ett välkänt svenskt företag. Eh, vi är väldigt stolta över såklart. Och det, I det så ingår det tre komponenter kan man säga. Det ena är forskning och utveckling. Vi kommer alltså gemensamt utveckla nästa generations batterier. Den andra komponenten är att faktiskt bygga gemensam produktion. En, en, en så kallad gigafactory. Någonstans i Europa, förhoppningsvis Sverige. Och Den tredje delen i det här avtalet är att under, som en, interi, under en interimperiod så kommer Northvolt från sin Northvolt 1 fabrik i Skellefteå att leverera en betydande mängd batterier till, till vår europeiska produktion. Sen har vi ju då som sagt produktion även på, i andra världsdelar och, och vad som kvarstår är ju att säkerställa att vi eh, får en, en ja, inhouse eller partnerbaserad produktion eh, som tar oss till framtiden. Just det, spännande. Om och, och man är tillbaka till produktionen och att det är många olika komponenter. När vi befinner oss i, just nu så är det ju fortfarande lite efterskalv från covid och man hör hört talas om komponentbrist med mera. Det har ju givetvis påverkat er också som många andra leverantörer eller producenter under det senaste året. Men kan du inte förklara lite, bara så här, vi behöver inte gå in så mycket på, på komponentbristen, men mer mjukvarudelen. Det känns idag som en bil är ju väldigt mycket mer en dator än ett bara fordon. Ja, men så är det absolut. Och, och I nästa generations bilar som vi faktiskt kommer lansera eh, så tidigt som nästa år, eh, då kommer mjukvaran vara en ännu mer central del av bilen. Och, och, och Det vi kommer göra eh, med nästa generations bilar, som vi håller på att utveckla eh, i dagsläget, då, det är att vi kommer centralisera mjukvaran och ha, vad kan man kalla det för, en, en stor centraldator istället för ett distribuerat nät utav Massor av styrenheter. Och möjliggören för att göra det här är att frikoppla mjukvara från hårdvara. och Vi har absolut som ambition att eh, vi kommer göra mycket mer mjukvara inhouse eh, Volvo Cars. Ja, du pratade lite om det som att ni bygger en hubb och sen kanske då tredjepartstjänster får koppla på sig på den där. Men att ni på något sätt äger och hjälper och kontrollera datan. För det är ändå den säkerhetsoron är ju, har ju många idag när det är mycket mjukvara. Jo, men så är det ju givetvis. Det finns ju både alltså, ren data breach, eller vad man ska kalla det för, men också synpunkter kring hur man delar data. Givetvis är det så att vi delar ju inte data utan att kunden tillåter oss att dela data. Vi jobbar ju med partners som exempelvis Google. Vi har ganska nyligen introducerat Google i vår XC40, vår C40 och x XC60, för att nämna några bilar. Och Med att helt enkelt göra bilen till en del av Googles ekosystem så möjliggör vi ju helt andra tjänster än om vi skulle försöka utveckla det själva. Så bilen blir ju en device precis som din telefon är i Google. och Med det kommer Play Store, med det kommer Speech och med det kommer Navigation. Och på sikt kanske ytterligare tjänster såsom självkörande och andra säkerhetsfunktioner med mera? Ja, så är det absolut. Även om det inte kommer att vara Google som kommer att leverera de tjänsterna till oss. Utan det är säkerhet är ju ett kärnvärde för Volvo och det är ju en funktionalitet som vi absolut håller på att utveckla inhouse. Nu tänker jag så här, det är ändå börsnotering och man vill som investerare blicka framåt. Det kommer att vara en transformering mot elbilar. Vad, vad tror vi om framtiden? Hur, kommer ni leverera, kommer ni göra nya produktlanseringar? I princip varje år, eller hur, hur ser liksom pipeline ut framåt? Jo, men så är det absolut. Vi kommer ju dels byta ut produkter i vår befintliga portfölj med helelektriska motsvarigheter. Men sen har vi också som ambition att vi ska bredda portföljen med nya intressanta produkter. Och som jag nämnde tidigare, någonstans i mitten av årtiondet så kommer vi ha en, en lönsamhet som är betydligt bättre än idag. Detta med helelektriska produkter, en förnyad produktportfölj. Men också tillsammans med reducerade koldioxidutsläpp på storleksordningen 40 procent. Det är det som ska hjälpa marginalen att växa så att säga? Exakt. Och eh, Vad är syftet med börsnotering? Det är ändå intressant att höra. Varför är det viktigt för er att börsnotera er? Vad tror ni att det kan hjälpa er framöver? Men, eh... Volvo är ett svenskt bolag och, och vi tycker ju själva i, i bolaget att det är viktigt att vi är en del av Sverige och att, att, att notera oss på, på Stockholmsbörsen är ju ett steg i den riktningen. Sen tycker vi det är viktigt att, att öppna upp för en bredare ägarbas också. Och det kommer att vara bra för, för alla anställda, även för svenska institutioner, att få möjligheten att investera i ett svenskt bolag med en tillväxttakt på ungefär 10 procent årligen och ett framtida teknikledarskap inom exempelvis autonom körning och sustainability. Intressant. Alexander, stort tack för att du kom hit till Nordnet och berättade mer om både Volvo och era planer framöver. Jag önskar er all lycka till här nu med börsnoteringen och med det fortsatta arbetet. Tack så mycket! Tack så mycket!